okay. All of us now. Mer sås? Kan han gå... Håller du? Kan du ta en sås? En färg. Kan du säga buff bourguignon? Det är ju franska, buff, va? Buff bourguignon. Hallå, är alla potatisarna till alla vuxna också? Ja, potatisar vet inte jättemycket. Så, vilken god mat! Hallå, Sigge, vilken har du? Okej, jag har kopp. Är ni med? 1, 2, 3. Är ni med? 1, 2, 3. Vad gott! Gud vad... Sommar! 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 Var guldkaggen på sidan? Mot guldkaggen! Det är betydligt med sju, ja.